mästare han i Nordtugdal, Triokov och Pettersen alltså. Så ja, det har blivit ganska vanligt det här nu, att vi får en tjuvstart. Ja, de som har gått i andra semifinalen vill få så lång vila som möjligt. Ja, och det kan man på sätt och vis förstå, för systemet är ju inte helt rättvist. Det är absolut inte rättvist. Det är en klar fördel att få i den första semifinalen som Petter gjorde, till exempel. Dahl som tjuvstartade, han åkte bra i Vasaloppet. Det var väl ungefär 10, om jag minns rätt nu. Kanske till och med lite bättre. Det blir väldigt bra då. Det verkar vara en forminjektion för honom, för det här är det bästa han har gjort i vinter. Vann Skandinavisk Cup och har därför en friplats. Eller nu är det Topp Nordtug som haft det, men förra året så hade han en friplats som gjorde att han under den här världscupsäsongen hade en gratisplats. Petter på Polonia tror jag. Fortfarande. Nordtug. Ja. Triokov. Så är de halva startfältet som går utan fäste. Det måste börja kännas i axlarna det här. Klart det gör. Petter Nordtug tar starten. Han är ju i en bländande form. Det visade han på VM och det visade han inte minst förra helgen i Lahtis. Han utklassade alla i söndags. Ja, individuell start 50 km klassiskt. Precis det som många påstår att Petter inte klarar av. Men han lekte med de andra den gången och han är jättefin på. Han vann med över en halv minut. Det var grymt. Före Poltaranin den gången. Så att nu är det ombytt. Nu är det Poltaranin som är före Nordtug i spåret. Han vill grilla honom för han har fäste och han vill använda sina benmuskler nu. Och nu kommer han fram. Triokov har också fäste nu. Så är det. Ryssen, ja, Ryssen går med Pesvalla som ni ser. Nordtug och Colonia. Gianluca Colonia väljer att inte göra det. Poltaranin gör en riktigt bra backe. Ja, han kör fort. Ni ser att Colonia är inte med nu. Det dras ut. Och Pettersen och Dahl är ju långt efter. Det är de tre klassiska sprintåkare som varit bäst på slutet som nu är etta, tvåa, trea. Poltaranin vann sista världscupen före VM. Nordtug var tvåa på VM och Krokov vann. Var det Emil Jönsson vi saknar? Jönsson som inte alls tog sig vidare från kvalet idag alltså. Vi kan upprepa det. En stor, en helt misslyckad dag för Jönsson. Petter i kapp Poltaranin nu. Har lite bättre glid. Ja. Ska kanske vara före Poltaranin om han ska gå vägen på upploppet. Det var Polen och Norge på damsidan. Nu är det Kazakstan och Norge. På herrsidan, Nordtug vrider huvudet gång på gång, är lite orolig för Krokov kanske, men han är långt borta och så strular det för ryssen som tappar någon meter till. Kampen om segern står mellan Poltaranin och Petter Nordtug. Orkar Nordtug mobilisera nu? Han byter spår, han attackerar tidigt. Ja, han måste nog förbi för Poltaranin har en fördel på slutet. Just det. Och nu är han förbi Nordtug. Och han har tusentals norrmän i ryggen nu när han stakar mot ännu en världscupseger på hemmaplan. Det är första gången han vinner i Drammen, i Drammens stadskärna. Och han utklassar ju de andra. Vilken form han är i. Poltaranin blir tvåa. Nikita Krokov blir trea. Dahl, Pettersen och så småningom en trött Gianluca Colonia blir sexa.